Så det blir sånn gatemåler nå, gatemåler. Du måler på gata nå. Jeg jonglør også. Kan du jonglere noen ting da? Nå? Ja, du sa det var jonglør. Har du noen ting å vise frem? Ja, jeg har faktisk... Du har Fritzkjære, hva har det for noe ting? Fritzkjære, står her parkert. Har du betalt på... Han orker ikke ladda sin... Har du betalt parkering? Har du par... Det for noe, jongleren? Betalt parkering, hva var det man gjorde nå? Ikke fråga meg, du har jongleret sitt. Ja, ja. Och sen så väljer jag med någonting. Om man ställer upp den så får jag göra det här. När det regnar. Hur ser det ut? Får se. Det måste vara lätt. Då kommer väl Aspin. Vänta, kommer Aspin här. Ja, nu. Får se. Så. Ja, fin. Så ska man göra. Vad jävla bra. Har du flere sånne trikk? Hva gjør du i stedet her nå? Skulle du til Göteborg? Skulle du til Göteborg? Jeg skal sykle til Göteborg, men jeg vil først hjelpe en kille. Hvem skal du hjelpe med nå? Hjelpesenter? Man behøver ikke si hvem det er. Nei, nei. Har du startet hjelpesenter der? Jeg har startet hjelpesenter. Spiller du fotball også? Ja, ja, visst. Og frisbee har jeg også noe. Hva har du, sa du? Frisbee. Ja. Du vet hva frisbee er, da? Nei, ikke sikkert. Ikke sikker, du vet det. Sikker på den. Fri sykker du har her. Og målerferd fikk jeg også i går. Du har målet halve sykker, Majo. Målerferd, jo. Jeg har målerferd her, jeg fikk masse målerferd. En liten pensel. Det er jo ikke større pensel, da. Det var det jævd. Skal du måle den penselen, da? Det var faktisk en frisbee, da. Målerferd. Du må skaffe en pensel, da. Jeg har en pensel. Den store der. Få se. Det rekker vel. Det räcker det. Det är alltid farligt. Jag behöver inte mer än så. Du har 50 liter med olja med malen. Jag har hur mycket målare som helst. Du kan måla i 20 år här, vet du. Jag gick in på en butik och så gav de mig. Den penseln, ja. Först tänkte jag att jag skulle köpa. Så tänkte jag att det är så himla dyrt. Maling? Ja, så då sa jag till honom, nej. Så frågade han, vad behöver du? Eller kan jag hjälpa dig med någonting? Ja. Och så sa jag, nej. För det är för dyrt här inne, sa jag. Vad sa han då? Och så sa han, men vi ska kolla här om vi har någonting. Så då fick jag... Så du ska måla. Ska du måla hela stan nu? Så vad tänkte du måla då? Jag ska måla på den här. Det här, ja. Och så ska jag måla på taket. Du får inte måla däcken för det här sätter spåret i dig. Du får inte måla däcken här för det sätter spåret i gatan, vet du. Om du målar däck så sätter du spåret i dig, så finner polisen med en gång. det kan du göra. Gör det. Men varför är vi rädda för polisen? Polisen ska ju vara här för att hjälpa oss. Just. Hjälpa dig, klart det hjälper nu. Du fyller efter med sätter spår. Har du par bryr dig om? Så att det hjälper dig inte. Då har du bilen, du kan ta bilen där. Det är bilen där på Finnshavet. Det kan du ha. Det kan du köpa för mycket pengar. Men det kostar massa öl och grejer. Öl? Ja, de behöver ju sånt, öl. Ja, men det är ja, vad ska du få med den bollen? Det tänker på. Man ska... Vad ska du med? Ikke på mig, för det är en stor film. På avstånd, vis mig vad du kan då. Med bollen. Ja, vad ska du ha vi frisk. Där är frisbeen. Ska jag kasta den här någon? Jo då. På mitt på gatan. Tror du polisen tar oss då? Vänta, okej. Hans. Nej. Han är inte med. Vänta, det här blir vilt. Det här blir för vilt. Alltså. Jag kan inte filma så närmast håll, vet du. Fast bilen är på fast. Ja, om jag ser det. Fan, du ser det bak dig. Det här är lektrafik. Du, förresten, i natt, jag hade en dröm som var så jävla hemsk. Så ät inte kött alltså. Jag säger det, ät inte kött, då får du cancer, säger jag. Ät inte kött. Ja, då får du cancer om du ät inte kött. Och sen så kom jag på vad jag skulle göra. Vi ska bygga ett hus. Du och kött. Det första projektet. Ja, klart du ska det. Ska huset se ut då? Jag vet inte. Nej. Femstjärnhus eller någonting. Ja, gör det. Men vad ska du visa med bollen? Vad håller du på med egentligen? Pass trafikken her. Nå er sykkeltrafikk bak deg. Hei. Ok, vis opp da. Ikke så nært. Ikke så nært hold. Gå lenger under. Fiksen har hørt. Hva var det brukt? Ja, nå rekker du skremmer kunden. Kom med. Ja, da rekker jeg. Bravo.